och välkomna till en ny säsong. Och ett nytt år. Ja. Och jag hoppas att ni har kommit igång ordentligt ute i klasserna. Och dagens program kommer att handla om luft. Ja, i form av explosioner. Ja. Får vi säga. Idag vill vi ganska tidigt säga att det här kräver Vuxennärvaro Ja. i vissa fall. En del är väl förhållandevis ofarliga, men en del ska ni inte göra själva om det är så att ni råkar vara elever som tittar på det. Ja. Och vi rekommenderar även ha skyddsglasögon på. Om man då inte har tur att ha något synfält så att man redan har glasögon. Ja. Vad ska vi börja göra idag då? Vi börjar så smått, va? Först har vi en massa grejer här Ja. som vi tänkte använda. Ja. Filmburkar ska vi ha. Går att få tag på fortfarande, med lite tur. Mm. Ni kanske kan lista ut vart man går och fråga. Vart då? En fotohandel, det finns faktiskt kvar en del. Okay. Och det analoga finns fortfarande kvar hos de riktiga entusiasterna. Tändstickor. Tändstickor. Bikarbonat har vi där. Jag hade inte använt dem en dag kanske. Nej. Och ättika. T-sprit. Folie. Och Och så sen, lite vägglera. ja, och en tändare. Det har ju precis varit nyår. Många har säkert varit ute och skjutit raketer. Och en del har kanske liksom jag slutat skjuta raketer. För att det har varit så mycket prat om det. Det är miljöfarligt. Det är farligt i sig och sen skrämmer en massa hundar. Men jag kan inte låta bli att fascineras av fyrverkeriet. Så jag går ju alltid och kollar på det. Och man blir lite sugen. Du sköt en del, har jag förstått. Ja, jag är jättefattig. Ja. Vill du skjutit upp dina pengar? Ja. Ja. 5 000 kronor. Men på raketer. Men ni hade kul. Ja, Det är det viktigaste. absolut. Ja, ska vi börja? En sak som slog mig egentligen, det är att själva principen för egentligen alla de här experimenten idag, det handlar om tryck. Gastryck. Och det kan man göra helt ofarligt. Om man Trycker. ökar trycket. Va? Så flyger den iväg riktigt långt. Och Mm. bara det kan vara en trevlig introduktion Absolut. till ämnet. Ja, det första vi ska göra är att göra små tändsticksraketer. Och vi kommer visa 2 varianter. Mm. Vi kanske ska börja med en tändsticka först. Här är en tändsticka. En liten hatt av aluminium. Det man får tänka på här är ju att den här åker av förhållandevis lätt. För det är det som är tanken, att den här blir själva projektilen. Det är lätt att man trycker till den för hårt. Ja, så, men rullar man lite på den så får man den ju att gå ganska lätt. Mm. Så man håller den i någon lämplig vinkel. Och så tänder man på den. Så väntar man. Så hör man. Och den flyger iväg. Ja, 1,5, kanske 2 meter. nästan. Mm. Sen, om man inte tyckte det var så häftigt. Det var inte jättehäftigt. det var det. Men det funkar. Ja, tar en foliebit. Och bara det att det funkar på första försöket, Ja. det är ju alltid roligt. Ja, så. Det är inte säkert att det här är. Nej, det återstår det så. Här behöver du en foliebit ungefär så här stor. 2 tändstickor. Ett gem. Och vägglera. Det första man gör. Ta en liten bit vägglera. Tryck fast den på bordet. Tryck in den där så det syns. Och så böjer man upp gemet i ungefär 45 graders vinkel. Fäster det här. Och vips så har man gjort en raketavfyrningsram. Sen kommer vi till själva raketen. Och då tar man och... Just 45 grader sägs ju vara den vinkeln som ger längst till barn. Vi kanske skulle kunna prova det. Mm. Men, Vid spjutkastning har jag läst att man ska kasta lite flackare, tror jag, än 45. Jag vet faktiskt inte riktigt varför det är så. Det kan vara att luftmotståndet gör att vinkeln ändras lite så att man får den 45-gradiga lutningen efter ett tag. Jag vet faktiskt. så där rullar här. Så. Rullar ni ihop dem. Båda ändarna mot varandra.
Och så drar man ut den ena änden. Brukar man inte säga att ända mot ända kan ingenting hända? Ja, men här får det saker Det och ting får att hända. saker och ting hända här, okej. Jag drar ut den. Vips har man fått ett litet rör. Och inser att jag har gjort fel. Mhm. Det var ju inte alls någon raketavfyrningsramp vi har. Vi har ju en tändsticka och trycker ner där i alla fall. Och sätter den i 45 grader vinkel. Sen så trär man på den väldigt, väldigt försiktigt där. Ja. Så är det. Ska man bara höra. Oh. Wow. Wow, ja. Det hände inte så mycket. Det hände ju ingenting. Det brann hål här på sidan. Mm. Varför hände ingenting då? Den ska ju åka iväg lite, tror jag. Ja, nej men i och med hålet där så försvann ju all gas som vi ville ha på fel ställe. Ja. Men det var väl smart tänkt att men vad händer om man gör så istället då? Då får du ju dubbel. Om man har tändhattarna mot varandra, då får du dubbelt så mycket gas. Ja, just det. Det är någonting som ni kan prova där hemma. Jag tycker vi ska pröva det också. Ja, okej. Då gör vi det. Men vi kan ju säkert lägga in ett klipp här. Ja, jag hoppas att vi kan göra. Tror jag vi gör. Ja. Ja, de flög iväg. Men Ja. det var inte sådär nyårssmälligt precis. Absolut inte. Det var det inte. Ja. Jag kommer att tänka på en annan grej som jag har sett vid några tillfällen. Som också smäller ganska bra. Mm. Och det skjuter iväg det. Och så har vi gjort en liten enkel variant här. En braständare och så en filmburk. Mm. Hål i locket, täta ordentligt med vägglera. Ja. Och det är väldigt viktigt att det blir helt tätt där. Annars så kommer det inte hända så mycket grejer. Och sen kommer vi till det som gör att man måste vara väldigt försiktig med experimentet. Det bygger på att man använder T-sprit. Mm. Då var det ingenstans att hälla ut det. Nej, vi häller tillbaka till flaskan. Tar jag på mig säkerhetsglasögonen här. Man häller i lite och sen ska man faktiskt hälla ut det. För det vi är ute efter här är gaserna som bildas här i. Sätter man på den och så länge jag inte trycker så händer det inte så mycket. Men om man trycker så ska det hända en del. Oj, oj, oj. Vilken smäll. Nästan farligt kraftfullt faktiskt. Ja. Så det här är väl verkligen ett lärarexperiment. Det blir nästan lite sådär rök i halsen. Ja, med det här lilla korta avsnittet så... Vi har ju inte gjort klart. Vi har ju Ja, just det. klassiken kvar. Ja, just det. Det blir mycket klipp. Ja, bikarbonat och ättika, eller man kan ju använda bakpulver också om man vill. Mm. Har en filmbunk. Jag tyckte att de här smällde rätt bra faktiskt. Ja, okej. Men jag provsköt innan. Ja, fortsätter. Och det här är väl förhållandevis ofarligt faktiskt. Ättika kanske inte är allt för bra att få på sig eller i sig. Men man kan använda bakpulver istället. Det hade vi inte där också. Nej. Hur mycket bakpulver ska man ha i då? En dutt. Mm. Det kan jag säga att jag tar ett kryddmått ungefär skulle jag tro. Mm. Hur mycket ättika ska man ha? Och lite mer. 2 kryddmått säger vi. 2 kryddmått. En dutt då? En dutt tar vi. Säger du stopp då? Jag säger stopp. Stopp. Och så tar man locket ganska snabbt. Tjong! Här händer det grejer på alla håll. Där hann vi knappast se vad som hände. Nej. En väldigt snabb reaktion. Ja, vi skakar igen. Och då är det viktigt att det är helt tätt där. Det bubblar lite grann där. Det är känns lite läskigare här. Verkligen. Jag tror vi går härifrån. Ja. Smälla där. Ja, som ni såg nyss så gick det ganska fort det här. Ett sätt att få lite mer kontroll på det är att man gör ett litet paket med bikarbonatet. Man viker ihop det här. Det behöver inte vara jättetätt utan det är mer att det ska hålla sig kvar.
tar man lite häftmassa. Eller vägglera som någon kallar det här alldeles nyss. Sätter man fast det i locket på filmbunker. Sen fyller man på filmbunker med ättika i det här fallet. Jag börjar ta slut den här. Så det räcker. Kan man ju sätta på locket här, och de har ju väldigt mycket tid på sig. Det är ju först när man vänder på det som man kan förvänta sig en reaktion. Oj! Och det kommer. Ja, det var ju bra. Och med den explosionen så är dagens program slut.